Digital signalbehandling 6. Tidsdiskreta system och digital frekvensrespons. Ett system som har en analog insignal. Sen processerar signalen digitalt och lägger ut en analog utsignal. Är ett mixat system. I princip så är det analog in och analog ut. Däremellan digital signalbehandling. Då ska vi se på den digitala delen. Hur den virker och vad kan den göra. X och N är en digital signal. På den virker operatorer. Algoritmer. Den ger en signal även ut. Digital in och ut. Nu ska vi se på vad är det för respons när vi sätter på en insignal. Vad sker? Systemet kan vi beskriva som en operation på tidskontinuerliga signaler eller tidsdiskreta signaler. Operationerna, det är det du vill ska ske med insignalerna. Det är du som oftast lagar operatorerna. För den kontinuerliga signalerna och de kontinuerliga systemen så brukte vi kosinusen som testsignal. Så vi stoppar in en signal A gånger kosinus 2pi f0 av t i systemet. Ut kommer samma frekvens f0 men en fasöverskrivning theta och ny amplitude skalert av det linjära systemet. System som är lagda linjära komponenter som motstånd, kondensatorer, spolar och oppampar har den här egenskapen. Sinus in, sinus ut. Samma frekvens på in- och utsignal. Amplituden skaleras med magnitudresponsen h av f0 med absolut belöp för den gitta frekvensen f0. Fasen, theta, är en funktion av frekvens f0. Det är faseförskjutning i förhållande till fasen på insignalen. Det här var sånt det såg på kontinuerliga signaler. Frekvensresponsen kunde dekomponeras i en magnitudrespons eller amplitudrespons som är absolut belöpet av frekvensresponsen. Och en fasrespons, theta av f, som är vinkeln på den här imaginära responsen, h av f. Den kan också skrivas som inverse tangens för imaginär delen av frekvensresponsen delt på realdelen av frekvensresponsen. Linjära digitala systemer. Vi vill ha en testsignal för det också. Då har vi en diskret oscillation, en diskret kosinus. Så stoppar vi in en sån. Så hoppar vi att vi får ut en skalert version av samma kosinus med samma frekvens, med ny amplitude och ny fase. Det är sant för linjära systemen. Vi kallar den här responsen för digital vinkelfrekvensrespons. Då tänker vi den digitala vinkelfrekvensen omega. Omega, det var vinkelförändringen per sampel. Hur mycket trejs vinkeln upp för vart nytt sampel? Ja, det är avhängigt av punktprövningsfrekvensen f av s och punktprövningsperioden t av s. Det vi har sett det är att den här digitala vinkelfrekvensen ska ligga mellan minus pi halva och pi halva för att få unika signaler. Det är vår testsignal, så då lade vi den ligga mellan de frekvenserna. Men eftersom det här är någonting som vi gör i en beräkning, då kan vi låta den här testsignalen vara komplex för att göra det enklare att räkna på. Så då stoppar vi in x av n lik amplituden a gånger e upp i j omega 0 n. Ut från det linjära systemet får vi då amplituden som är absolut belöpet av frekvensresponsen h av omega 0 gånger amplituden a gånger e upp till j gånger omega 0 n plus fasen theta. Vi tränger ett exempel för att skönja vad det här gör för någonting. Så vi tar medelvärdena av två sampel. Y av n är x av n plus x av n minus n delt på 2. Det är vår operator som agerar på signalen x av n. Vi kör in vårt testsignal x av n som är e upp till j omega n. Den har den digitala vinkelfrekvensen omega, radianer, som är 2pi frekvensen f gånger ts som är samplingsperioden. Eller 2pi f delt på samplingsfrekvensen. Vinkelförändring per sampel mellan plus minus pi halva. Vi ser på responsen. Då tar vi och stoppar in testsignalen i operatorn. Så vi opererar på e j omega n. Ja, det är inte så vanskligt. Det blir e j omega n plus e j omega n minus 1 delt på 2. Då kan vi bryta ut e upp till j omega n ur den summan. Då får vi e j omega n gånger en halv multiplicerat med 1 plus e upp till minus j omega. Så vi har tryckt ut testsignalen vår. Då har vi testsignalen vår e j omega n
multiplicerat med e j omega halve plus e minus j omega halva delt på 2 gånger ett fasuttryck e minus j omega halve. Då skriver vi om den där summan av 2 exponentialer delt på 2 som en kosinus. Operatorn på e j omega n gav ut e j omega n multiplicerat med någonting, nämligen amplituden cos omega halve gånger fasen e minus j omega halve. Ja, då ska vi se om vi huskar vad vi gjorde här. Vi stoppat in en testsignal e j omega 0 n, köter den genom någonting som vi tror ska ha en frekvensrespons, och vi får ut en signal som är e j omega n och någon fase och en förändrad amplitud. Den här skaleringen kallar vi för frekvensresponsen. Det här är den digitala vinkelfrekvensresponsen. För medelvärdet av dosampel så blev den h av omega lik cos omega halve gånger e upp till minus j omega halve. Det betyder att amplitudresponsen var absolutbeloppet av h av omega som är absolutbeloppet av cos omega halve, och fasen, den är den delen av uttrycket som är e upp till j fase. Så här är det e upp till minus j omega halve. Så fasen är minus omega halve. Frekvensresponsen för medelvärdena av sampel ser ut som här. Magnituden ges av absolutbeloppet för kosinus av omega delt på 2. Omega är mellan minus pi halve och plus pi halve. Vi ser att vi har en cutoff-frekvens för minus 3 dB som ligger ett eller annat steg mellan 0 och pi halve. Det vi också ser där egentligen är det här en periodisk funktion. Så den upprepar sig helt lik med en periode om pi långt. Så vi har minus pi halva till pi halva och sen upprepas den för högre frekvenser och för lavare frekvenser. Men då detta är en testsignal så vet vi att vår omega är mellan minus pi halva och pi halva. Så vi tränger inte den här periodiciteten. Vi tränger inte att bry oss om vad som sker utanför det här intervallet. Då är spörsmålet, vilken karaktäristik har den här frekvensresponsen? Ett medelvärde, och inte bara 2 sampel men några fler sampel, har ett lavpassfilterkarakteristik. Den tar väck de högfrekventa egenskaperna men behåller de lavfrekventa. Hvis vi ser den för summen av 2 sampel, ser på differensen av 2 sampel. Okay. Y av n är lik x av n minus x av n minus 1, så delar vi bägge på 2. Då har vi vår operator på x av n. Vår testsignal x av n är e upp till j omega n. Vi får en respons. Så vi stoppar in vår komplexa oscillation i operatorn. Då får vi e upp till j omega n minus e j omega n minus 1. Så delar vi det på 2. Vi ser att vi kan träcka ut signalen e upp till j omega n ut av uttrycket. Så vi får e upp till j omega n gånger en halv gånger 1 minus e minus j omega. Så all avhängighet av indexen n hamnar i signalet vårt. Så amplitud och fase är kun avhängig av omega. Så kör vi lite trigonometri här. Och till slut hamnar vi på e j omega n gånger sinus omega halve gånger e upp till minus j pi plus omega delt på 2. Så vi har en amplitud och en fase. Det betyder att vi kan skriva vår respons som en frekvensrespons. Den digitala vinkelfrekvensresponsen, h av omega, som är sinus omega halve gånger e upp till minus j pi plus omega delt på 2. Vi har en del som påverkar amplituden och en del som påverkar fasen. Då ska vi gå igenom i detalj vad vi har gjort här. Vi begynner med ett system som tar differensen av 2 sampel, x1 minus x1 minus 1. Det är vår operator. Vi begynner med ett system som tar differensen mellan 2 sampel, x1 minus x1 minus 1. Och så delar den det på 2. Det är operatorn. Vi lagar en testsignal som är en komplex oscillation, e upp till j omega n. Vi brukar den i operatorn och ser vad vi får. Visst vi kan skriva det slik att vi får signalen e j omega n isolerat, multiplicerat med någonting som ändrar amplituden och fasen.
Då kan vi skriva det som en frekvensrespons. Frekvensresponsen består av någonting som ändrar amplituden, som är absolutbeloppet av frekvensresponsen, och någonting som ändrar fasen på signalen. Då ska vi gå igenom i detalj vad vi har gjort här. Vi börjar med ett system som tar differensen mellan två sampel, x1 minus x1 minus 1. Och så delar den det på 2. Det är operatorn. Vi lagar en testsignal som är en komplex oscillation, e upp i j omega n. Vi brukar den i operatorn och ser vad vi får. Visst vi kan skriva det slik att vi får signalen e j omega n isolerat, multiplicerat med någonting som ändrar amplituden och fasen. Då kan vi skriva det som en frekvensrespons. Frekvensresponsen består av någonting som ändrar amplituden, som är absolutbeloppet av frekvensresponsen, och någonting som ändrar fasen på signalen. Frekvensresponsen för differensen av två sampel ser ut så här. Det är absolutbeloppet av sinus omega halve. Vi vet att omega ligger mellan plus minus pi halve, så allt utanför där kan vi bara strunta i. Vi lagar signalerna slik att det är unik. Vad för slags respons har det här systemet? Vi har allerede kommit fram till att det är ett höjpassfilter. Har vi differensen mellan två ting så blir det en höjpasskaraktär på det hela. För ett konstant signal ändrar sig inte. Så det finns inte någon ändring att detektera. Nu går vi vidare och prövar att skapa en mer generell form att skriva det här på. Så vi börjar med att skriva ett medelvärde av två sampel som en summa. Y av n är lik x1 plus x1 minus 1 delt på 2. Aha, det här är en halv summen från k lik 0 till 1 av xn minus k. Det där kan vi skriva som summen från k lik 0 till 1 av någon koefficient a av k multiplicerat med samplerna xn minus k. Där koefficienterna a0 är en halv och a1 och är en halv. Alla andra koefficienter a är 0. Så en medelvärde, y av n, kan skrivas som summen från k lik 0 till 1 av ak gånger x n minus k. a0 är en halv och a1 är en halv. Alla andra ak är 0. Det betyder att vi får summen från k lik 0, det vill säga a0 gånger xn plus a1 gånger x1 minus 1. Det är vår operator. Så kör vi på en testsignal, en komplex oscillation på det här. Då får vi vår respons som är en sum från k lik 0 till 1 av ak gånger e uppe till j omega n minus k. Vår testsignal. Vi ser att vi kan träcka ut e uppe till j omega n. Så vi får e j omega n multiplicerat med summen av ak gånger e minus j omega k. H av omega är summen från k lik 0 till 1 av koefficienterna ak gånger e uppe till minus j omega k. Det här var samma sak som vi gjorde tidigare, men då skriver vi ut summorna, vad det var för någonting. Differensen av två sampel. Vi skriver det som en sum. Y av n är lik x av n minus xn minus n delt på 2. Det här är en halv xn minus en halv xn minus 1. Det här är summen k lik 0 till 1 av a av k gånger x av n minus k. Och vad är då koefficienterna? Ja, koefficienterna är en halv för a0 och minus en halv för a1. För det är en halv gånger x1 och det är minus en halv gånger x1 minus 1. Alla andra a'n är 0. Då ser vi på frekvensresponsen för differensen av två sampel. Y av n är summen från k lik 0 till 1 av a av k gånger x av n minus k. Koefficienterna a0 är en halv, a1 minus en halv och alla andra ak är 0. Vi stoppar in ett testsignal, e upp till j omega n och får en respons. Vi ser att vi kan träcka ut e upp till j omega n ur vår sum. Så vi får e j omega n som är testsignalen multiplicerat med summen från k lik 0 till 1 av ak gånger e upp till minus j omega k. Och så får vi en frekvensrespons. Men det här har vi ju sett förr. Det var ju akkurat detsamma som vi såg i sted för medelvärdet. Det är bara det att koefficienterna a av k är någon andra. Men det generella uttrycket är detsamma. Ja, då prövar vi ett väktat medelvärde av 5 sampel. Så vi skriver det som en sum. Y av n är xn
minus 3 xn minus 1 plus 4 xn minus 2 minus 3 xn minus 3 plus xn minus 4. Det här skriver vi som en sum från k lik 0 till 4 av a av k gånger x av n minus k. Så vi vektar samplarna x av n med forskjellige forsinkelser med forskjellig förstärkning a. Vad är då koefficienterna? Här koefficienten a0 är 1, a1 är minus 3, a2 är 4, a3 är minus 3, a4 är 1. A av k är 0 ellers. Frekvensresponsen, h av omega, är summen från k lik 0 till 4 av koefficienten a av k gånger e upp till minus j omega k. Beter sig systemet som ett lågpassfilter, bandpassfilter eller höjpassfilter? Systemet beter sig som ett höjpassfilter. Vi känner igen det nu. Hvis vi stoppar på en konstant signal så har vi x av 1 lik x av 1 minus 1 lik x av 1 minus 2 och så vidare. Det är samma värde för allesammans. Då får vi omega lik 0. Konstant signal. Frekvensen är 0. Summen av koefficienterna är då responsen för frekvens 0. 1 minus 3 plus 4 minus 3 plus 1 är 0. För det blir 6 plus och 6 minus. Så det är i vart fall inte ett lågpassfilter, men det kan vara ett bandpassfilter. Men vi ser också att vi ska ha en signal med varierande tegn plus minus 1 i vårt exempel, så kommer den förstärkas. För vi har också varierande tegn på våra koefficienter a av k. Så det här var en grej måte att koppla koefficienterna till signalen och se vad som sker. Då ser vi på ett vektat medelvärde av en exempel. Vi skriver det som en sum. Y av n är summen från k lik 0 till n minus 1 av koefficienterna a av k gånger signalerna x av n minus k. A av 0 multipliceras med signalen x av n. A av 1 multipliceras med x av n minus 1. A av 2 multipliceras med x av n minus 2 och så vidare. Koefficienterna a av k är något. För k lik 0 till stora n minus 1. Och 0 ellers. Så de här koefficienten av k kan ha vilka som helst värdier för k lik 0 till stora n minus 1. Det här kallas ett finite impulse response filter, eller FIR-filter. Då ser vi på frekvensresponsen för det vektade medelvärdet av en sampel. Medelvärdet y av n, det är summen av koefficienten a gånger det försinkade samplarna x. Så det är summen från k lik 0 till n minus 1 av a av k gånger x av n minus k. Vi stoppar in ett testsignal, e upp till j omega n, och ser på responsen till den testsignalen. Vi ser att vi kan träcka ut e upp till j omega n från summen. Så responsen är e j omega n gånger summen från k lik 0 till n minus 1 av koefficienterna a av k gånger e upp till minus j omega k. Så då har vi en frekvensrespons som vi beskriver i en sum över koefficienter. Och det är en sum med koefficienter multiplicerat med e minus j omega k. Vi kan göra den här summen för hur långa summor av koefficienter som helst. Vi kan då räkna ut amplituden, som är absolutbeloppet av den här frekvensresponsen, eller fasen, som bara blir vinkelvridningen i den. Det är ett generellt uttryck för frekvensresponsen för en vektet medelvärde av en sampel.